Det är alltså en plats där man kan komma och antingen bara bli underhållen eller bli utmanad. Men ganska mycket så handlar det ju om att få andra ögon på den verklighet vi lever i. Det kan ge utlopp för känslor och tankar som man kanske inte kan uttrycka på andra sätt. En glädjespridare och en viktig plats där vi tar upp det som pågår. Personligen, det är nog ett väldigt direkt sätt att uttrycka mig utan att censurera mig eller lägga saker och ting till rätta. Kultur är inte bara musik eller teater. Kultur är ett förståelse, alltså att vi förstår varandra. Det är ett kultur. Tycker du om att gå på teater och cirkus? Ju äldre man blir och liksom märker alltså kvaliteten på musik och inser att shit, vi har verkligen något som inte andra städer har. Eftersom att jag växte upp i Norrköping så har jag sett väldigt mycket produktioner på både Zon och Östgötateatern och vuxit upp med det. Och det har även gett mig in på min egna musikintresse. Det är vad jag lever på och jag lever av, det jag konsumerar när jag inte arbetar med det också. Antingen se mitt liv och min situation och mina känslor gestaltas på scen, vilket är superviktigt. Men kanske minst lika viktigt att se andras. Men det är också så himla mycket en mötesplats och en mötespunkt för många människor. Oavsett vilken typ av kultur det är. Har ni gått på bio någonting? Jag tänker inte följa med. Att ta del av kulturen, det är någonting som står oss till buds. Och... Ja. Jag tycker lite synd om någon som inte har upptäckt det, men det är aldrig för sent.